Välkomna till norra Europas till ytans största camping. På Lysingsbadets femstjärniga semesteranläggning bor du precis vid havet och den vackra skärgården. Vi har 900 campingtomter, 16 lägenheter, 25 rum och 142 stugor i varierade storlekar för att passa varje plånbok. Här kan du fylla din semester med roliga aktiviteter från morgon till kväll eller uppleva lugn och ro i hängmattan. Kom och prova vår populära äventyrsgolfbana som ligger i anslutning till en av områdets restauranger och den asiatiska trädgården. Varje dag under högsäsong gör våra aktivitetsledare ett fullspäckat program för barn och ungdomar. Vad sägs om att gå på skattjakt, träffa maskoten Lysse, dansa på minidiskot eller tävla i Guitar Hero? För de äldre finns vår ranch, 9-håls golfbana, spa och bastu som ligger vackert beläget alldeles intill vattnet. Du kan också besöka vårt bad med flera pooler och vattenrutschkanor. Och ligga här och njuta med tidningen och bara slappna. Jag passar på att njuta nu medan min lille son badar där. Vad tycker du om Lysningsbadets camping? Detta är andra dagen, vi kom hit igår då. Och vi har ju varit här i poolen 3-4 gånger hittills, så detta är ju favoritstället. Absolut. Det är ett dragplåster? Absolut. Sen finns det ju även Tyrsberget och alltihopa, så det... Ja, jag tycker det är perfekt faktiskt. Ja, men hela miljön är trevlig. Det finns fiske och... Ja, båtar och... Ja, bra för barnen framförallt. Det finns ju mycket för dem att göra. Det är ju bra bad, där det inte så bra väder så det finns det ändå tempererade pooler. Och... Ja, det är ett beprövat ställe. Vi har varit där flera år. Och det... Ja, det är bra, välskött och fint. Det låter som att du trivs i alla fall. Ja, det gör jag. På det spännande Äventyrsberget finns det hinderbanor för både vuxna och barn. Varför inte hyra en kanot, tramp eller roddbåt? Eller hoppa dig varm på vårt luftkuddeland med bland annat hinderbanor och bungee run. På Lysingsbadet i Västervik får du semester som du bara har vågat drömma om. Vi ses!